Okay, nästa. Bestäm skärningspunkterna mellan linjen och koordinataxlarna. Okej, okay. Hela tiden så här. I x-axeln. Så. Jag ska ta en annan. Denna. I x-axeln. Det måste vara. I en 0. I y-axeln. Det är x som är 0. Okej. Okay. Här är det. I axeln. Det här är ju x-axeln. Okej. Okay. I axeln, det är jättelätt att se hur ska vara sätta in den i k-form, men du behöver inte göra om du inte vill. Bara att sätta in 0 på 0 i x och i y. Så om vi tittar på ano då, så vi tittar på för x-axeln, så det är bara vad x subtraherar 2 multiplicerar med 0, alltså y är 0, minus 10 är lika med 0. Och det här är 0, så x minus 10, plus 10 där, plus 10, så har vi x är lika med 10. Så där är ju 10. Och sen så har vi 0 där, minus 2, y minus 10 är lika med 0. Så har vi plus 10 där, plus 10. Så har vi negativ 2i är lika med 10, dividerar med 2, negativ 2 alltså. Så har vi i är lika med negativ 5. Det ska vara här negativ 5. Så då med det. Okej, okay? B. Vi gör exakt samma. Vi har 0 där. Och här är det 0. Så vi letar efter. Så 3x är där med 5 multiplicerar med 0 plus 15 är lika med 0. Det här är 0. Minus 15 där, minus 15. Så har vi 3x, det här är 0 nu, är lika med negativ 15. Dividerar med 3, dividerar med 3. Så har vi x är lika med negativ 5. Så här är det negativ 5. Okej, den nästa. Har vi 3 multiplicerar med 0 plus 5i plus 15 är lika med 0. Negativ 15 där, negativ 15. Där är 0 också, så 5i är lika med negativ 15. Dividera med 5, dividera med 5. Så har vi i är lika med negativ 3. Så där är negativ 3.